Nej, men hallå! Hej! Tror du det är första gången jag sett en blockflöjt i Idol? Vem har vi framför oss? Sofie Björk. Hur gammal är du? Gissa. Du låter som en 70-årig tant. Hur gammal är du? Jag är 44! 44, ja! 44. Vad ska du köra för låt då? Jag ska sjunga en sonat av Shakespeare. Av Shakespeare. Shall I compare thee to a summer's day? Thou art more lovely and more temperate, and this gives life to Jag kan inte se dig framför 13 000 skrikande fans och att ungdomar ska tycka du är hipp och cool. Att man ska spela dina låtar på radion. Jag har väldigt svårt att se det. Alltså, ja, men du fattar jobb, Sofie? Fattar du vad vi håller på med här? Ni har ett annat jobb också. Det är vilket att det ska jobb? Vara en tv-serie som folk har lust att se. Och den här tv-serien är lite tråkig. Det är därför inte har så många tittare. Oj, men Sofie, det är fantastiskt att du kommer hit och räddar den här tv-kameran. Ja, alltså det grejen är att det är för strömlinjeformat. Det är alltså, om du är med kommer miljoner människor strömma till och titta på det här. Jag tror att det blir lite mer liksom spännande. Sofie, du låter som en 70-årig tant. Alltså, vadå? Du måste få lite verklighetskontakt. Okej, okay, om du och jag skulle ta en bild så skulle man tro att du var min farfar. Ja, jag är mycket äldre, men jag tävlar inte i år. Jag sitter i juryn. Alltså, jag vet inte hur du kunde tro att jag är 40. De flesta brukar tro att jag är 25. Det är inget fel att vara 44 år. Nej, jag tycker inte det. Problemet är att jag är 70. Men jag låter inte som jag var 70. Det är skitsnack. Alltså, trist. Sofie, du har ingenting i det här programmet att göra. Jag vill inte vara med i Idol. Gud. Jag tar det här till en helt ny nivå. Jag kommer verkligen visa var skåpet ska stå. Yeah. When I walk on by, girls be looking like they be fly. Oj, här kommer en kille med självsäkerhet. Absolut. Hallå. Härligt, hej. Hej. Är du för cool för att ta vid glasögonen, eller? Ja, det vore ju kul att se vem man pratar med. Jag lägger dem här borta vid guldbiljetten så länge. Ja, oj, jag ska ta med den ut sen när jag går härifrån. Jävlar, alltså det här jag älskar med Malmö. Man har så otroligt härligt självförtroende här. Nu har jag jättehöga förväntningar. Vad tänker du sjunga? Jag kommer att köra Boulevard med Green Day. En liten egen mashup. Ja, ja. Okej. Okay, varsågod. I walk a lonely road. The only road that I have ever known. Don't know where it goes. But I'm the only one, and I walk alone. Okay, yeah, you know, there are those who say there's a difference between people. So maybe we should start our own religion and name it humanity. We will stand for peace and love in the fucking community, cause we will start our own religion and name it humanity. We will stand for peace. Tack, det räcker. Vet du vad? Budskapet var ju grymt. Det var grymt, eller? Ja, budskapet var grymt, men det var det enda som var grymt. Jag är ledsen. Så du tycker jag är dålig, alltså? Japp. Lika dålig som hans kläder. Är ni inte här, jag ser. Oj, välkommen in. Oj, aj, aj, aj. Hallå. Hej. Till det här ligger biljetter. Mm. De ligger där. Mm. De vill man ha. Mm. Mm. Ja. Vad heter du? Jag heter Alex och jag kommer från Kina. Jag har bott här i Sverige i 3 år. Och jag har många talanger. Liksom, jag gillar att rita. Mm-hmm. Rita? Ja. Sen har jag ritat av 2 av er. Liksom, ritat av 2. Vad roligt. Den här är dig. Ja. Ah, snyggt.
Det var bra gjort. Det är ju skitbra. Carl, är det lik nu? Det är snus. Ja, jag tror det är lika. Tack, Alex. Ja, tack, tack. Tack jag är lite sne. Är jag sne? Ja, det är lite sne. Du är lite sne. Alltså, jag är lite sne. Vad har du för egenskaper, skulle du kunna säga? Ja, jag gillar att skoja med människor. Liksom. Ja. För när man skojar, då kan man, alltså, då kan man bli lite avslappnad. Liksom. Just, just, just. Ja. Det är sant. Har du något skämt, Alex? Något skämt du kan dra? Tack för idag, hejdå. Det var ett skämt. Ja, det är bra. Du bara låtsas om. Du bara berättar, sen går du. Det, det är bra skämt. Ja, ja. Gud, vad jag gillar honom. Alltså. Tack för idag. Ja. Då ska vi se. Vad kommer du sjunga för någonting då? It's you, me and Zayn Malik. Okay. Sugar, sugar, sugar. Hello, reasons for talking to me. She don't. Give a fuck about what I need. No. But I can't tell you why, because my brain can't equate it. It's you. Ooh, it's you. Förlåt, Alex. It's you. Men, ja. No. Ja, det blir ett nej för oss. Ja, ah, okej. Okay. Tack så mycket. Hoppas vi ses nästa år. Ja. Tack. Hej då, Alex. Hej. Alltså, jag kommer fortsätta så småningom hoppas jag att jag kan göra mina egna musik och sprida glädje. Sköt om och få se. Du får komma tillbaka nästa gång. Jag vill veta varför jag inte går vidare. Det är för att du sjunger som en telefonsignal. Va? Ja. Du har en väldigt gäll och pipig och nasal röst. Och du sjunger ganska falskt. Mm. Nej, ni kan inte mena allvar. Jo. Nej. Det som låter bra i en enas öra i era sammanhanget låter dåligt i något annans öra. Tack för att du kom. Skulle ni kunna göra det här bättre själv då? Ja. Lilla Anna. Du är här och söker jobb som popstjärna. Och alla vi fyra jobbar på ett eller annat sätt med människor som är popstjärnor. Eller som blir popstjärnor. Och vår samlade bedömning är ärligt att vi inte tror att du har det som krävs. Nej, vi tycker inte att, lyssna färdigt bara. För vi tycker inte att du sjunger tillräckligt bra. Nej, det är ingenting vi hittar på. Det tycker vi. Ja, men då tycker jag att ni skulle kunna göra det här bättre själv. Men fast vi söker inte jobbet som popstjärna. Är du med? Nej, men ni kan inte heller sitta och säga att du sjunger falskt. Men du gör ju det. Nej, ja, men ni kan inte göra det. För kan ni göra det bättre själv då? Ska jag sitta och bedöma för er då? Ska vi ljuga för dig och säga det? Jag skulle kunna sänka den om ni skulle sagt det innan jag skulle börja. Ja, men sänk den. Sänk den. Sjung den en gång till och så sänker du tonarten. Allting är så tyst mot förr. Ingen knackar på min dörr. Och det som lockar mig, det frestar inte mig som det borde. Inget roar mig just nu. Ingen annan, bara du. Åh, ring, ring. Bara du slog en signal. Ring, ring. Tills när den är så total. Ring, ring. Skingrar en oro som mal. Om jag fick en signal tog jag ett språng. Hjärtat gjorde en volting dong bing bong. Om du ring, ring, ring det en endaste gång. Men lilla älskling, lyssna, du sjunger inte bra. Du gör inte det. Det gör jag visst det. Får jag fråga, var du nöjd med tonarten den här gången? Eller vill du sjunga en ännu lägre tonart? Vi får prata med henne. Ja. Det är jag. Ska hålla upp dörren med tonarten? Du hade rätt i en sak, Anna. Och det är att jag skulle göra ungefär lika dåligt som du. Så jag skulle inte kunna stå där och göra det du gör. Det är inte dåligt. Det är riktigt dåligt, tyvärr. Och en sak som är jävligt klart för dig, jag kommer komma tillbaka. Kom igen nu, det är fler som väntar som vill sjunga som kan göra. Jag kommer komma tillbaka. Mm. Kan ni ge fan på? Så, hej då. Men vad gud, det där lämnar du. Jag sjunger varje dag. Den fucking jävla kuk, Jurri!
du, jag kom på en sak. Ja. Ni söker någon internationell, va? Ja. Kan jag få göra en annan? Ja, men kör på. Nu ska jag ut på äventyr, för jag har fått ett kall. Jag trodde du skulle sjunga på ett annat språk. Jag Pokémonen, jag Kaisen, men jag finns tonte man. Pokémon attrapeser och trisva. Ensemble pour la victoire, Pokémon. Oh, you're my best friend in a world we must defend. Tack. Vet du vad? Bullybumpa. Nej, jag tycker att Idol behöver lite mer Bullybumpa. Ja, men jag tycker det är tillräckligt Bullybumpa.